kolla, vi ska köra tjejerna mot killarna. Är det så här du menar? Nej. Han tänkte ha kalas på sin klass. Vad gör du? Alla åldrar kan drabbas, så att säga. Han åker ner på en gång. God morgon, Harry. Klockan är 7. Dina kläder hänger här på stolen. Mm. Mamma. Ja. Kan jag få duscha? Absolut. Tack. Hej. Hej. Du är redan igång. Jajamän, jag är igång. 45 minuters promenad varje morgon. Jätteskönt. Men alltså, det är ju för att du håller på med en utmaning. Ja, jag håller på med ett träningsprogram som heter 75 Hard. Så att, ja. Men det är väldigt skönt att komma ut på morgonen. Speciellt så här på hösten. För då får man se liksom vad det är för temp. Och man vet hur barnen ska klä sig till skola och förskola. Du, jag ser den där nu. Det, ska inte den? Alltså, den är ju full med... Den här? Ja. Jo. Ska inte den bort? Jo, den måste bort. Ska vi visa vad det är, eller? Det är barnens gamla... Gosedjur. Jag vill liksom inte ens visa det för Lara. Nej, nej, för då kommer vi inte kunna ge bort någonting. Vi kommer aldrig bli av med det. God morgon, Laura. Hej! Laura kom in till vårt sovrum vid 5 i natt. Hon brukar komma tidig morgon och somna om med oss. Men du, nu är det dags att släppa nappen, hörru. Det är vår regel. Bara i sängen när man ska sova. Jag vill gå upp och ner. Hur då upp och ner? Vill du att jag ska bära dig upp och ner? Oj, det var en speciell... Jag ska bära dig i fötterna. Alltså, det är lite tungt för mig. Så här typ. Va? Är det så här du menar? Nej. Nej. Vadå, jag ska hålla i fötterna, men det orkar inte jag. Gå, mamma. Oh my god. Hallå, här kommer vi. Oj, vem är det? Jag går ner, Laura. Vad gör du? Jag byter lamporna på den här takkronan. Men pappa. Ja. De där lamporna som släcks, ja. De är inte bra. Nej, och det är de jag byter ut. Och vissa andra som lyser i ett annat ljus. Vi hade tänkt göra en morgonrutin idag, men Alma har sovmorgon. Och hon är ju den som är mest rutinig. Eller vad säger du? Ja. Han där, han ställer ju sig och byter lampor liksom på morgonkvisten om andan faller på. Ja. Men vi filmar från morgon till kväll i alla fall. Vad säger du om det, Laura? Den kan bli är hon någon djur nu eller något sånt där? Ja. Leken är svårast tydligen. Leken är konstant. Ja. Nu ringer du för äggen, de är klara. Bra. Låt mig kolla nu. Jag börjar 9:40 idag. Alltså så skönt, jag älskar sovmorgon. Det här är ju en evig fight med Laura. Hon vill alltid ha klänning. Och nu när det börjar bli lite kallare så är det ganska svårt. För att det finns inte så mycket varma klänningar. Men hon får ha en klänning ovanpå sina vanliga kläder. Jag börjar halv 9 så jag måste gå nu. Ha en fin dag, Harry. Ja, du med. Hejdå. Nu ska ni få se våran skatt gömma. Du, du. Nej, men alltså, skämt åsido. Om det är dålig skolmat, då äter inte.
Alma och Harry någonting. Så att jag preppar skolväskan med frukt och majskaka. Ja. Vad var det för något ni fick förra veckan? Det var någon fiskgratäng. Ja, fiskgratäng med mexikansk tart. Ja, och ni åt ingenting och kom hem och var hangry. Ja. Very, very hangry. Och det gillar inte jag, så här har du. Tack så jättemycket. Alltså, vi är ju ambassadörer för Friggs majskakor. Mycket glada sådana, för vi gillar verkligen de här. Alltså, på riktigt. Blir man sugen på chips, gräddfil och löp. Njam, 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 njam. Pizza, suget sätter in. Njam, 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 njam. Alltså, det räddar ju humöret. Eller vad säger du? Ja. Ja. Sen är det ju väldigt få förunnat att ha ett sånt här skåp. Alltså, kom igen. Så nu har vi faktiskt en tävling i samarbete med Friggs på vårt Instagram. Superenkelt att vara med, kräver inte mycket alls. Och första priset är 3 såna här lådor. Andra priset är 2 lådor och tredje priset är 1 låda. Så det tycker jag ni ska vara deltaga i. Ni får spana in det efter att ni har tittat på den här videon. Nu slår klockan 9, Laura. Nu ska vi egentligen vara på dagis eller förskolan. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. I never wanna go home, go home. I'm living in Stockholm, Stockholm. Hur var det i skolan? Det var bra. Och var är vi nu någonstans? Vid Laserdome. Nu vet jag inte om de hörde dig, för det är en brum brum gubbe på andra sidan gatan. Okej, Laserdome. Harry fyllde 10 år nyss och han tänkte ha kalas på sin klass. Vad gör du? Vi tänkte i varje fall testa lite aktiviteter. Karo är med. Så nu ska vi köra. Lite kalasaktiviteter, va? Ja, exakt. Se om det är rätt ställe för att ha ett roligt kalas. Laserdome. Hur känns det, Harry? Bra. Är du ledsen att Laura inte är med? Nej, hon skulle ändå vara antingen vara jätterädd eller tro att hon var supertuff med sin pistol. Och typ skrika om hon sköt henne. Men är det åldersgräns? Skulle hon ens få vara med? Om hon inte var på förskolan? Hon skulle inte få vara med för mig. Oj, shit. Oh. Oh, wow. Oh, wow. Oj, vad stort det var. Jenna! Men det här har vi aldrig varit tidigare. Nej. Men vi vill ju testa att spela lite grann. Mm. Vi ska börja med att testa sumo. Vad är det? Det är de där, direkt där bakom dig. Okej, då får jag vända om. Wee. Oj, oj, oj. Alma! Kom i hjälmen. Kom. Vi har båda hjälm och sen har sina handskar. Ja, jag måste vara Spiderman. Och jag måste vara Batman. Okej, är ni redo? Du får leda det här, jag vet inte hur det funkar. De ska ju putta om kull varann. Klara, färdiga, kör! Han åker ner på en gång. Okej, men vi kör igen då. Är ni redo? Ja. Klara, färdiga, kör. En man ner igen. Kom upp. Det där var ganska episkt ändå. Ja. 7, 8, 9, 10,
Det ser väldigt kul ut. Jag tror att Harrys kompisar kommer att älska det här. Det där var kul, det där vill jag göra på kalaset. Wow, vilka kalasrum. Ja. TNT. Grejerna. Kom, nu går vi till ett annat rum. Jag hör inte vad du säger, för du går och pratar bortåt. Aha, kom, nu går vi och tittar på ett annat rum. Hur många ska du bjuda då? Hela fyran. Alla som går i fyran. Då behöver du ha ett större rum, tror jag, Harry. Mm. För att få plats med alla. Kommer du för att ge igen? Jag vann. Jag vann den sista matchen. Jag vann. Jag vet inte, de bråkar. Det som vi använder i stora sällskap. Ja, ja, du får nog bli det här rummet. Sen kan man ju öppna upp den här väggen. Ja, här ja. Precis, just det. Nej, men det här blir bra. Eller? Hur många är ni som går i fyran i din skola? Jag vet inte. 40 kanske. Nej. Jag tror att det är runt 35 barn. Och sen kommer vissa kanske inte kunna komma. Så det kanske blir 30. 30-ish. Tror jag. Kolla, vi ska köra tjejerna mot killarna. Och jag heter Vortex. I spelet? Ja. Vad heter jag då? Blade. Cool. Jag heter Element. Jag heter Kondor. Kondor. Vad är det? Kondor. Så då får ni gå in och så sprida ut det lite grann och så kör vi igång. Yes. Så vi kommer att köra för. Men Anna, vi går till labyrinten. Hur funkar det nu då, Axel? Nu sätter spelet snart igång. Då ska vi skjuta på de andras väster. Ja! Nu började du igen. Hon lever. Och du är jätteglad. Mamma, kolla. På vad då? Man kan inte gå i trasiga. Just man det. Kan gå i lediga. Okej. Okay. Men du har ju så små fötter. Det är mycket lättare för dig. Karro tog bilen hem med Alma och Harry och vi hoppade av på vägen för att hämta Laura. Det här är himla bra att ha på vagnen. Ja. Tuff går hon och... Hon är på toppen humör. Ja, men eller hur? Alltså det lyfter verkligen humöret, för nu blev det en sen hämtning. Klockan är närmare 5. Ja, och hon kan vara på riktigt sådär bitskt, elakt, geting såhär. Sensommargeting. Väldigt irriterad och arg. Ja. När vi kommer hem den. Men nu så skiner solen. Ja. Ja, inte på himlen, men... Här. Den här lilla solen. Tuff! Är du ett tåg? Ja. Tuff! Det vann! Ja, det vann. Ska vi sitta? Där. Där, okej.
Så. Får jag också sitta? Nej. Nej. Du är för tor. Det finns en liten plats. Jag är för tor. Jag vill hoppa av. Jaså, har du åkt färdigt nu? Aha. Jag är framme. Jaså. Åh, oh, sådär. Jag vill åka i kanna. De här motverkar inte bara hangriness hos barn. De funkar även ganska bra på vuxna. Mamma tog din matchkaka. Ja, du tog. Vad sa jag nu? Att vara hangry, det är ju att vara hungrig och angry. Ja. Hungrig och angry. Angry, ja. Hungry, angry. Alla föräldrar känner igen sig, tror jag. Mm. Mm. Alla åldrar kan drabbas, så att säga. Ja. Klockan är 6:30 och i mitt öra. Klockan är 6:30. Vi sitter i en taxi på väg på fest. Ja, vi ska på gala kväll. Nej. Vi vet inte riktigt. YouTube-festival heter det. Ja. Ja. Ni får åka på så ni får se vad det är. Ja. Och Karo är hemma med kidsen. Ja. Ja, detsamma. Detsamma, tack. Det började ju duggregna nu. Precis. Mm. Mm. Och det ser lite grann ut som att eventet är utomhus. Nej, nej, nej. Det kan det inte vara. Nej. Det är nog bara en liten del som är det. Vi får se. Haka på. Tack. Yes. Hej, välkommen. Tack så mycket. För ett festivalband här. Oj, vad trevligt. Tack så mycket. Öl. Det finns det. Ja, nej, det är vi. Har ni alkoholfri? Det är inte vi alkoholfri. Ja, nice. Glasnudelsallad. Mm. Nice. Nu får man rensa tänderna här lite. Ja. Det var gott, men det var lite pilligt. Ja, mat som läppfastnade. Ja. Men nu börjar det någonting här inne. Vi ser. På scen. Ja, så nu har andra ringningen varit och vi ska gå in och ta våra platser. Ja. Ooh. Yes, sure. Can we have our camera? Snyggt där med play button. Ja. YouTube-festivalen var intressant. Det var olika talare och artister. Ja, ja, men det var massa blinkande lampor och rökmaskiner och överallt. Rött! Det var otroligt svårfilmat. Ja, alla var liksom röda eller lila i ansiktet. Men alltså även Laserdome var ju svårfilmat i mörkret. Ja. Verkligen. Men jag tror att Harry absolut vill ha sitt kalas där. Ja, det har han sagt flera gånger. Ja, och vi hade så roligt där. Ja, du tyckte det var kul. Ja, till och med jag tyckte det var kul. Eller man kan ju liksom, man växer aldrig från sånt. Nej. Det blev en episk fight. Ja. Alma, vi får faktiskt en hel del dagens frågor om just morgonrutin. Och de allra flesta vill se din morgonrutin. Min? Ja. Men ska den verkligen vara på Swedish Family då? You tell us. Nej, men alltså jag kan göra den på min kanal. Eller helst, kan du? Helst på min TikTok eller Instagram. Ja, Alma har ju ett TikTok som Karo sköter.
Eller mest vi tillsammans. Det är jag som bestämmer. Okej, och vad heter du på TikTok och vad heter du på Instagram då? På TikTok så heter jag Alma Andrea, i ett ord. Och på Instagram så heter jag The Swedish Alma. Ja, och vårt Instagram heter The Swedish Family. Surprise, surprise. Och där får ni inte missa tävlingen med Friggs. Ja, man kan vinna. Första pris är 3 såna här lådor. Återupprepar så att ni verkligen kommer ihåg. Andra pris är 2 såna här lådor. Och tredje pris är 1 sån här låda. Ja. Så att spana in den. Ja. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då!